för billiga FIFA coins och konton, gå in på fifacoinzone.com. De har riktigt bra service och ger även 5% rabatt om namnet koden Trust. Tjena Repons här, och jag tänkte bara göra en snabb video. Fråga er, tycker ni att det är kul att kolla på andra gaming-videos än bara FIFA? För jag funderar på ifall jag ska börja lägga upp andra spel, som till exempel, jag vet inte, GTA kanske. Ser ganska sugen på Until Dawn, det nya spelet som många har spelat redan. Men jag tycker det verkar riktigt kul, skulle gärna göra en walkthrough på det. Finns det mer? Finns massa olika spel på datorn, till exempel CS kanske, Hearthstone, Diablo, World of Warcraft, vad jag nu har liksom, vad ni vill se. Skulle ni vilja se att jag lägger upp andra spel än FIFA helt enkelt? Och vill ni att jag lägger upp det på den här kanalen, eller vill ni att jag ska göra en ny kanal, eller vill ni inte att jag lägger upp det alls? Det är min fråga till er, så kommentera gärna vad ni tycker. Vi kan säga så här: gilla den här videon om ni vill att jag ska lägga upp andra spel på den här kanalen eller på den andra, spelar ingen roll. Och dislika om ni inte vill att jag ska lägga upp några andra spel överhuvudtaget. Inte på någon annan kanal, inte på den här, ingenstans. Bara FIFA, endast på den här kanalen också. Så det är helt enkelt min fråga till er. Vill ni att jag ska lägga upp andra spel på den här kanalen eller på en annan? Kommentera vad ni tycker. Och ja, det var faktiskt allt. Så glöm inte att kommentera så att jag vet om ni vill att jag ska göra det eller inte. Tack för att ni har kollat. Lämna like och vi hörs i nästa video.